lördag, slutet av maj 1992, näst sista dagen det här loket är i Sverige. Imorgon bitti åker vi till Malmö, sen åker vi vidare med färja till Travemünde. Och senast tisdag morgon är loket i Brake i Västtyskland utanför Bremen, där det ska lastas på ett fartyg till Kanada. Det här loket ser väldigt grant ut. Den här målningen tog bara 2 dagar för en man att göra. Ibland kan det gå fort. Och resultatet ser mycket bra ut. Men de ska säkert bli mycket nöjda på turistjärnvägen i Kanada mellan Hull och Wakefield i Quebec. De har köpt det här loket av SJ. Och BS står på ett annat E2-lok som vi ska plocka ut senare i år. Och det ska säkert bli lika fint och bra det.